Hej, hej och hjärtligt välkomna till en liten informationsvideo här på Boy. Som ni kan se i titeln på den här videon, så är det faktiskt så att nu på eh, lördag, den 19 oktober 2024, så kommer eh, jag att fira att eh, jag har gjort videor i 10 år här på Youtube och eh, det kommer jag att fira med att ordna en liten livestream, alltså nu på lördag. Och eh, jag kommer att streama på både Youtube och Twitch och eh, streamen kommer att eh, ta sin början eh, klockan 10.00 finsk tid, alltså klockan 9.00 svensk tid. Och eh, det finns möjlighet att ställa frågor redan på förhand ifall det är någonting som man undrar över, eh, ifall det är någonting som man som man alltid har undrat över till exempel, eller ifall man har något specifikt minne som man skulle vilja dela med sig av eh, från mina 10 år på Youtube. Eh, jag kommer att lägga en länk i beskrivningen till ett frågeformulär där man alltså anonymt kan skicka in frågor till mig och alla seriösa frågor som kommer att få sitt svar under livestreamen, alltså nu på lördag, när jag alltså kommer att fira att det är 10 år sedan jag började göra videor till Youtube. Eh, och eh, egentligen så är det eh, nu på torsdag den 17 oktober som det exakt på dagen är 10 år sedan jag började göra videor. Eh, men vi kommer att ordna firandet alltså först på lördag och streamen börjar som sagt klockan 10 finsk tid, eh, klockan 9 svensk tid Eh, och eh, den kommer att äga rum på både Youtube och också på Twitch. Eh, det är lite oklart hur länge streamen kommer att hålla på, eh, men jag siktar faktiskt på att eh, göra det här till en ganska lång stream. Eh, så att eh, målsättningen är väl nog kanske att eh, passa på att streama så länge, <laughs> så länge rösten finns med mig helt enkelt, för jag blir så hes att jag bara sitter och väser på andra sidan. Eh, vi får se hur det blir. Eh, jag har ingen som så att säga specifik längd på hur länge streamen kommer att pågå, utan det får vi helt enkelt se. Men jag hoppas verkligen att ni vill ta och eh, följa med mig i en stream, alltså nu på eh, lördag, den 19 oktober 2024, när det alltså är dags för mig att fira 10 år här på Youtube. Och, eh, ja. Det var allt som jag hade tänkt säga i den här videon, så jag hoppas verkligen att vi träffas nu på lördag klockan 10 finsk tid och klockan 9 svensk tid på Twitch eller på Youtube och Ja, så ses vi då. Och som sagt, ifall ni har frågor som ni vill ställa till mig eh, nu på förhand så kan ni ta och klicka på länken i beskrivningen eh, så kommer ni till ett Google Form-dokument där ni alltså anonymt kan ställa era frågor eller dela era minnen eh, från mina 10 år här på Youtube. Men det var allt för idag, hoppas att vi träffas på lördag, ha det så bra! Tjiinik och hej då!